Tranås Energi ska vara det lokala energibolaget som ska stå för närhet och tillgänglighet till våra kunder. Men vi ska ju också vara bolaget med en väldigt tydlig miljöprofil. Vi har en väldigt tydlig miljöprofil. Vi jobbar naturligtvis med klimatförbättrande åtgärder, minskade koldioxidutsläpp i form av en kraftigt ökad förnyelsebar elproduktion. Vi håller just nu på att bygga ett nytt kraftvärmeverk. Vi planerar för ett ganska stor vindkraftspark. Och när det här är i hamn så kommer betydligt mer än 50% av den el som förbrukas i Tranås att inte bara vara lokalt producerad utan också då förnyelsebart. Och det känns ju jättebra. Sen jobbar vi väldigt mycket med miljö i en vidare bemärkelse. Och där är naturvård och biologisk mångfald jätteviktiga inslag. Så det är därför som vi har valt att göra det vi gör. Det vill säga vi har byggt fiskomvandringsvägar, en fisktrappa här vid vårt kontor. Och på ytterligare en plats ett fiskomlöp i Svartån i centrala Tranås. Vi har också gjort detsamma vid en av våra två vattenkraftstationer som vi har i grannkommunen, Uderud kommun. Där har vi också byggt ett fiskomlöp vid den ena av de här två. Och vid den andra kraftstationen planerar vi att bygga en fisktrappa alternativt fiskomlöp också. Så vi är faktiskt väldigt stolta över att kunna bidra med vårt strå till stacken till att skapa en bättre livsmiljö för både människor och djur faktiskt.